Galinsk. Springfield, 1-2. Request taxi to runway. Galinsk, Springfield, 1-2, request takeoff. Springfield, 1-2, Galinsk, you are cleared for takeoff already. Climb 300 at QSE 29.84. Prova sådana här lysbombsträningsuppdrag i Stable. Det är lite skillnad på natten där mot för open betan nu istället. Det är, ja just det. Ja, det är becksvart runt omkring det, verkligen. Det är en helt annan, ja just. Ja det blir så i Stable, det blir så antingen eller. Ja verkligen. Men som uppdrag igår skulle man väl kunna förlänga och göra samma sak, fast en grupp tar lysbomber före. Ja, just det. Ja, det, ja. Det är svårt då. Så lysbomberna som vi använder, de var ju egentligen till för att gå mot
fartygsmål så att säga. Ja, just det. För bomberna ligger bortanför fartygen som anfaller mot det svarta. Ja. De har aldrig tänkt att användas över land så att säga mot någonting. Ja, nej, okej. Okay. Jag har ingen aning om det går att... Om det så att säga går att anfalla markmål i sig, den typen av bomber. Har de rea igen nu? Ja, det tror jag. Det känns som de har rea var och varannan helg. Eller vecka. Mm. Varje kvartal tror jag. Det stämmer. Mm. Jag tror man hade rea precis alldeles nyss. Bara för någon vecka sedan. Det känns så, ja. Good hit on one. Roger that. Good kill. Good kill. Och Anders har bara dissa F-16.
Oh, Jesus. Springfield, 1-2. Request startup. Springfield, 1-2. Galenzik, cleared for startup. Thank you.
good deal, good deal. Springfield, good deal. 1-2. Request taxi to runway. Flash 141. Springfield, 1-2. Request takeoff. Får du rätt på det stället? Där är jag inne och på min... moderkorts. Ja, okej. Jag har en... Alltså som kom med eller? CPUID. Oj. Här är det alltså. Nattis. Nej. Ja, du. Alltså, ja. Går det inte bra för dig? Piloten svartnar så himla lätt i vicken. Du menar om du buntar, ja? Nej, G. Ja, vi får inte dra. Det är ju 6G som är max.
Man svartnade inte förrän över 8, 9 någonstans. Har du blivit Lasses sjuka? Jag tittar på. Han drar efter raketskjuten när ni låg häromdagen. Och när Mats och jag var ute. Då drog Lasse mellan 12G och lite annat. efter skjutning. Han drog ju vingen av kärran två gånger. Så jag gick in på techjorden och tittade. Och då var han uppe i 12G några gånger när han gjorde undan man efter skjutning. Oj. Han fick mirage lite för mycket. Han har ju 16 000 eller vad han heter. Det är nog inget motstånd i den stickan, tror jag. Och så sitter han kanske inte med armbågen i något stöd, utan han sitter med handen lös, så att säga, eller armen. Och då är det lätt. Ja, just det. Man har liksom ingen känsla hur mycket man drar. Jag sitter med armbågen på ett armstöd här, och dessutom med botasen då. Så jag kan nästan blunda och dra. Jag får 6G ungefär. Jag tror att det är så. Man drar ofta. Man drar ofta vingen av den. Nej, det här sa ju inget speciellt, det här programmet. CPU ser till sig frid och mycket. Oj, nu står vi tre stycken här. Jaha, jag letar efter er. Är ni på plattan allihopa? Det ser så ut. Ja. Jag hänger gärna med om du vill göra någonting gemensamt. Ja, jag är ju amatör på Viggen. Så berätta vad som hade varit trevligt så kan jag försöka. Enklast. RB75. Jag tänkte jag skulle ge igen på den där Sukhoin. Ah, den där, ja. Är det inte så många? Ja, han är på väg tillbaks. Ja. Upp på mötan kanske. Ja. Välkomna med lite missil.
kan vara hare så kanske du kan försöka skjuta den. Vad tror du? Ja. Ora, jag är färdig. Så tar jag och drar iväg på en gång. Som jag kan dra på om man. Här kommer han, var över bergen. Ser du han? Ja, jag tror han kommer över bergen rakt framför oss här. Ja. Det är någonting som flyger där i alla fall. Ja, det ser jag. Aha, då kanske vårat SAM-system tar den istället. Ja. Smush, det var ingenting kvar av. Ja, ja, det var där. Det var det då. Ja, vad ska man nu göra? Jag tog en last 75 så jag kan smälla av dem uppe vid Krymsk. Då tar jag och cirkulerar runt dig. Ja, schysst. Kommer säkert nya röda. Ja, om jag hittar dig. Ja, jag går lågt. Rakt mot Krymsk. Jaha. Ja, där. Jag är till vänster om dig, nedanför. Japp. Tror vilken heading är det, EFC? Du är på. Är... 32. Nej, men... 345. Japp. Jag vet inte, hade du hjulen ute i Gallo, eller? Oops. Det tackar man för. Bara råkar se det. Ja, jag var så fokuserad på att skjuta ner Migen eller Osukoin. Ja, ja. Sånt som händer. Vad är lågt, Jeffsy? Ja, det är ungefär 120 på markradan. Okej. Okay. Eller radarhöjd kanske heter. Ja.
kan se om de mår henne då. Han går där. Som jag hittar det någonstans. Clear feet. Kontakt. Tar du gärna lead, Jeffsy? Jag har ingen aning om var vi är på väg. Ja, jag är borta. Åker inte med. Jag ser det en bit bort. Ja, okej. Då är det Gallo som ligger precis bakom mig. Ja, jag undrar. Ja. Vem är det jag följer? Falcon. Oj. Ja. Ska vi ta och svänga mot Jeffsy eller? Ja, dumpa min last så jag är helt klar. Så jag tar rygg på er. Okej. Okay. Okej. Okay. Ah, jag har inte fått tyst på de där dårarna ännu. Nej, det verkar inte gå på den här varianten. Den där i Syrien gick det ju att ta bort. När de tar mig nästan då 75. Lite kaxig. Lite gris.
Ska vi tillbaka till basen? Ladda om eller? Ja, om inte ni hittar på någonting då. Jag ser inte vad ni har för last. Alltså jag vet, jag bara startade upp och tänkte hänga på er, men jag kan egentligen bara rockets ännu så länge. Jag har enbart countermeasures och air-to-air. Så jag hänger på er. Ja. Och beskyddar. Så gott jag kan. Flippar du som tusan från framför till höger, va? Ja. Nej, det var ju lite... Här kom den. Vart tog du vägen, Gallo? Vad sa du? Vart tog du vägen, Gallo? Jag är precis ovanför er. Ja, där säger jag. Släpper. Ta en runda så släpper förbi dig.
kommer fiendeflyg söderifrån. Eller sydväst, rätt har sagt. Ja, jag ser det. Men de skjuter mot dem där. Våra egna där. Servern är nästan omöjlig. Man får alltid slänga lasten. Men de har inga... Nej, de har bara akat nu. Man kan ju inte kurva med all lasten hängande. Men jag hoppas att våra egna robotar tar dem där på något sätt. Den borde kunna ta. Ja, kom igen nu då. Jo, jo, den gick bra. Svänger ifrån dig den där. Undrar vad det är för roboten. Ja. Vad fan går han i blasket? Det var en robot som slog i. Va? Men det kommer en robot till där. Och där kommer din. Ja, det är okay. Ja, slut. Oj, den där small nära. Då gör de mitt jobb. Nu ser vi vad det är. Någon som är på väg att starta eller? Kan jag ta och landa? Jag byter plan och flygplats så att jag är av banan. Good sniff, MiG-21. Kill.
TC. Jaha. Såg de hade en hangarfartygsgrupp i sydväst, men de har en Moskva som är eskort. Jaha, det. Den som ligger långt där ute. Ja, precis. Och där kommer två stycken Sukhois. Grisha. Nostrosjimi. Moskva, ja, jösses. Det är väl för att det inte ska gå ta bort den i princip. Ja, det är väl kanske så. Många behöver man för att ta bort en Moskva ungefär. Ja, du måste få en 3-4 träffar eller så, men det är det man får ju aldrig in några träffar. Det var det jag tänkte, om man överbelastning måste man vara minst fyra stycken eller sånt. Ja, exakt. Vi har varit väldigt många någon gång, vet jag. 8-15 från andra, alltså. Liksom man sköt ner 9 och 10 robotar eller något sånt där liknande. En riktig missilsprutare där. Ja. Jag vet inte, den går att komma åt det med någon typ F-18 som går med såna här INS-baserade, vad de nu heter. Men skjuter de inte ner dem också? Ja, men då, det är de med vingar på det, 150, men de andra själva bomberna. Är det inte de J-Sovel du tänker på, eller? Ja, de... 154C. Ja, det är de där med vingar på det. Ja. De brukar de skjuta ner. Okej. Okay. Men de vanliga bomberna som inte är laserguided där det måste lysa. Då. Vad kommer det då, vad de heter nu? Heter de JIDAM? Ja, precis. JIDAM. Ja, det är de GPS-bomberna, va? Ja. Ja, just det. Mm. Som du kan liksom släppa och sticka. Ja. De skjuter inte ner dem alltså? Nej, de brukar de inte klara, men det är det man brukar inte klara av att komma så nära som man kan fälla dem. Det är ju något Hur högt upp går det? Alltså, kan man gå in på 35 000 fot eller någonting? Nej, ingen aning. Nej, jag tror man blir nedskjuten av dem. Är inte det som är SA-10 till havs det där? Ja, exakt. De har ju de där, skjuter ner. Och minst när på 25 000 skjuter de ner, det vet jag. SA-10 var ju ceiling på 10 000 fot. Eller 100 000. Den är lite jobbig. Ja. Ja, en jäkla flygtyg ut och bara se dit och så sen bara se att alla ens robotar blir nedskjuten. Ja, exakt. Det var en 8-grupp då kanske, eller 2-4-grupper. Det var, måste komma från olika håll, så alltså man liksom... Inte ens robotarna kommer från samma sida. Ja, och sen ska du ju komma så nära så du kan skjuta robot 15, alltså. Jag är inte säker, man når inte 70 kilometer. Nej, det är sant. Själv är det. En bra bit öster om Krymsk står ju en del fordon som kanske raketer eller lite bomber skulle funka på. Krymsk. Mm.
öster om den där sjön. Ja, det står uppe i stan där också. De står liksom som på led där, kanske. Så det ser ut. Ja, raketblås på det där så. Lite bomber kanske. Kommer därifrån. Det står en kylka. Robotsystemen runt Krymska verkar ju skadade. Tre stycken som är i stort sett utslagna. Ja, de har jag gett mig på. De är SA2, ja just det. De går ju att ta på låg höjd. Det är sådana där som inte klarar något över 200. SA2. Just det. Men jag skulle kunna ta en 75 eller något. Jag försöker ta bort den där kilkan ifall om det är någon som vill göra bombräd på fordonare. Står en ZSU-57 där också. Det är som en kilka där, men sen är det... Ja, det såg ganska långt bort. Den kan jag... Den är 600 meter bort. Så där skulle man ju ta en planan. Fan. Ja. Det då. Det ser... Ska jag försöka mig på en sidor och ta bort trippelaten? 150 meter. Komma på 300. Ska vi se lite. Och det är bara 5 meter där. Flash one for one. Ja, jag laddar lite dykbomb, får vi se. Test, test. Refueling complete. Splash! Coming out of westbound! Good hit on one. Request rearming. Copy. Good kill,
complete. Ja, jag gör ett försök på de där AAA-na då. Ja, just det. Är du på väg ut? Ja, jag håller på att taxa mot start. Var det dit? Var 10 eller sånt där? Ja, 11. Platt där bort också. Jaha, nu har vi kompisar i farten där. Söderifrån, ja. Ja, just det. Robotar. Där. Oj, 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 vilken hade jag sån fart. Är du på gång ställen eller ska jag åka före? Åk före du, ja. Jag tappar bort från var någonstans. Fan var de? Den där, de skjuter mot. Är de nu? Är de nu mot jag? Just det, då ska jag... Och så 10 grader. Det är 9,5. Sådär, ja. Ser som att jag inte åker in i några... Nej, det är ingen fara. Åh jäklar vad de skjuter där. Jag ställer och väntar mig på dig, ställer du står. Shot. Den ena, nu ska jag se, Mats på väg in där. Jag ska ge mig på den här... Du har en MiG 25. Ja. Men jag får inte in den på radar, men jag ska... Han är på 2000, han är på 7000 fot ungefär, så han stigande. Ja. Svänger ut mot havet. Där har vi en. Kom igen, där. Jag ställer mig på bana 1. Gäller du? Ja, vad fel där på.
Där var bra. Jaha, den till som låser där ställa någonting. Ja, ni är så tvåa som låser på mig. Jag vet inte om det är den. Jaha. Ur. Då. Titta om jag får den där. Ja, trippel A ska vara utslaget förhoppningsvis. Vi ser på den andra rackarna de där. Jag ligger kvar och kikar. Någonting som ligger och söker hela tiden. Ja, någonting ordentligt. Men du pratar som ett SA2-system, va? Ja, men det står ju uppe vid Krymsk där. Jag fuskar och kollar på. Jaha, det är... Kan det vara ett SA10 långt bort som håller på att väsnas? Ska vi se om jag hittar dem där. Det borde ryka från dem nu, för jag har skjutit ner. Ja, just det. Jag har kontakt där, tror jag. Kommer jag där? Jo då, jag har tag på dem. Nu svisar alla AAA borta, men de kan ju väl ha i förvisso. Det tar vi den, vi tar den i början. Det får vi se. Ja, snyggt. Det gick nog hyfsat. Vi får se. Vilken krimsk också. Vart inte så, ja, vart väl något. Vilka hantar du visar? Ja, den vart lite koncentrerad, jag kommer inte riktigt. Det vart bara en av dem. Ja, det får vi göra om. Någon som går högt framför oss här, är det Poda? Det är jag, det är jag. Ja. Det är lugnt, jag ska inte skjuta ner. Schysst. Tänkte bara jag skulle hjälpa till lite i luften så ni kunde få lite fri led. Just nu ser det stilla ut. Ja, det är rätt så lugnt faktiskt. Ja.
där jag ser. Vad är det för banor här? Vad heter de? Riktning menar du? Ja. Ja, det är 0321 det är det egentligen. Jag tror det är 0422 ja. Egentligen. Det står 0321 på banorna, men jag tror att det är fel. 04. Mm. Ja, det är 04 jag landade. Mm. 0422 är det. Och ganska kort för den här farten. 2000 meter eller vad det Vad ger ni er på nu när ni har laddat om? Samma sak igen där bort. Ja, ska jag ta någon harm och försöka få ner den i SR2-an? För den låser mig precis hela tiden. Den står sydväst om Krymsk. Ja, de är ganska skadade men slår gärna ut om det är tre stycken där. Ja, jag tar radarn i så fall med en harm tänkte jag. Ja, radarn. Det ser inte ut att vara någon radar där. Jaså, konstigt. Radarn är nog utslagen. Ja, jag jobbade med ett SO2-system tidigare. Jaha, men då är den kanske borta nu. För att den låste mig precis innan.
Men det kjular som 17 norr om det här stället vi slog på. Frågan om det där. Ja, exakt. Det står kanske där. Nej, det står att det är SA2 norr där. Bilar. Det är nog kanske där, för det har ganska lång räckvidd de där, va? Även om de... Ja, det har de. Tvåan in. Står det någon här? Det är inte innanför den cirkeln. 23. Det är en bil. Här borta står det SA3. Det är de som låser på sig för fyra. Oj, det är fyra stycken SA3. Vart ser du de ställen? Jaha, det är i DL61. Ser jag inte det påslag? Ja, DL61, ja. Ja, just det. Det ligger. Det är säkert de som ligger och söker på sig. Ja, så har du till väster om de har den här SA2. Jaha. Sajten. Och. Jag kom i stort sett klockan 12 när jag var på väg bort. Han har ju satt ut en del konvojer. Det står ju en i ruta... Vad är det där? Del 21. Just det. Står ju en rejäl. Och så står SA6-systemen där också. Norr om Krasnodar, så säger jag, var det vilken riktning är det så. Det är 280, ja, det är väster om Krasnodar. Där står det. Det jag ger mig på den där bilen en gång till där uppe, för jag det går bättre. Jag missar en AAA, ja. Det står en sån där WTF 37 till vänster om mig här. VFA 37. Menar det riktiga planet eller? Ja. Ful fan är det. Ja. Vi ser del 61. Kommer det flygplan, det såg inte jag. Vad tur att jag... Oj! Ja, men tjena. Jag kanske skulle ha sagt någonting. Nej, det var inte bara vad jag... Tyckte det såg rent ut när jag såg det. Oj, men oj, jag har bara svänger hit och dit. Gick det bra? Ja då. Det känns som att jag kör mot trafik här. Ja, vi landar samma bana så det är nog bara...
Okej. Så. Det står en trippel A kvar i ställen. Jag kan åka inför om ja, du vill. Ja, den lär som... Men den verkar inte så... Väldigt engagerad förra varvet, tyckte jag. Good deal, good deal! Hey, good deal! Där. Fan, tappar jag nu bara för det. Vad i helvete. Det är det nu. Det är bra i alla fall. De skjuter på dig, säger jag. Ja. Ja, jag fick någon T-55 igen i alla fall. Stridsvagnarna, de har såna här gröna akarna skjuter med, de är mindre farliga. Ja, just det. Det märks tydligt. Men så jag fick... Ja, just det. Den ligger två där. Fan, det är dålig blastrange på. Ja, det är men, bara att fortsätta. Kjular och piper från alla håll och kanter. Rakt österut. Ja, just det. Det är de där klockan 6. Det är de SA3-erna där borta. Det låter hos mig. Det är ja, titta, nu skjuter de på mig här borta. Se drålen upp där. Nu går en robot, ja. Ja. Ja men så. Kan dyka. Och det är de där lite farliga. Det är SA6-erna, ja. De är inte helt snälla.
kill, good kill! Hey, good kill. Någonting här till höger också. Good kill, good kill! Hey, good kill! Verksamheten någon gång, just det, då kanske. Det var så mycket bebyggelse, det var svårt att urskilja vart de står. Här har jag, oj, oj, det är ju fiendetrupper överallt här. Nej, det är här. Var är radan då? Den där kanske.
Du har inga fiendeplan i närheten, IFC. Ja, det låter bra. Det var lite hetsigt här borta. Han är din, Mats. Okej, tackar. Jag har ingen raket på. Nej. Där har vi någonting. Är du på väg igen, Stellan? Ja. Ja, då är det dig jag ser där. Ja, just det. Det är så jävla svårt att bedöma. Var de med som man inte har något pricka på dem. Det är svårt att se dem. Ja, så sant. Men det är svårt att bedöma. Så det är lite snabba anfall för den där akan som skjuter på den där. Yes, jag skulle ladda. Landa, ja. Okej, okay, då kommer jag efter dig istället. Ja, nej, men du kan landa före. Jag har ingen bråska. Okej. Okay.
han tittade, det var ju långt framme. Jag är fri från banan nu. Tackar. Nu lurar du en jäkel. Ah. Mm-hmm.